Mata hamstrar, stryka slipsen, häfta ihop mina byxor. Det var något mer jag skulle göra. Vad var det? Ja just det, jag måste blåsa upp ballonger. Det är snart kalas här faktiskt. Hur ska jag hinna med allting? Du kanske skulle kunna hjälpa mig. Skulle inte du kunna ta hand om min affär så går jag och donar och fixar inför mitt kalas. Kanon, tack, hej! Håke har ett uppdrag åt dig. Tryck på honom för att tryck på den blinkande ikonen för att välja skulle uppdrag. Skulle du kunna hjälpa mig lite i gå bort till den lysande markören för att börja spela. Pippo, hej. Jag skulle vilja köpa 3 ostar. Tryck på kunden för att lyssna en gång till. Tack så väldigt mycket. Du behöver klara 5 uppgifter för att bli klar. Hallå, hallå! Jag skulle vilja köpa 2 påsar med mjöl. Tack så mycket! Hallå! Jag skulle vilja köpa 2 äpplen! Tackar! Nej, men säg goddag på dig då. Jag skulle vilja köpa så hemskt mycket. Hallå, hallå! Jag skulle vilja köpa 3 äpplen. Hoppsan, du har tagit fel sorts varor. Tack så mycket! Fantastiskt! Du klarade uppgiften. Gå till Håke för att få din belöning. Grattis! För varje stjärna som du klarar, du kan välja mellan att spela nästa uppdrag eller spela om ett gammalt för att få fler stjärnor. Följ mönstret och dra varorna från vagnen till hyllan så att det hamnar i rätt ordning. Nu är hyllan full. Tryck på den lysande knappen för att se om mönstret är rätt. Upprepa det påbörjade mönstret. Upprepa det påbörjade mönstret. Upprepa det påbörjade mönstret. Fantastiskt! Du klarade... Du, ja. Upprepa det påbörjade mönstret. Upprepa det påbörjade mönstret.